Hejsan, jag heter Patrik Martner och är ansvarig för interventionell anestesi på Sahlgrenska där vi gör cerebrala trombektomier. Vi gör nästan 300 sådana per år och varje gång vi har en cerebral trombektomi så funderar vi på vilket är det bästa blodtrycket, det optimala blodtrycket för patienten. Den här skalan heter Modified Ranking Scale och används för att värdera neurologisk outcome 90 dagar efter en stroke. Det är rätt sällan vi med vår anestesi kan påverka outcome 90 dagar senare. Då rör det sig antingen om en väldigt svårt sjuk patient eller en komplikation från vår sida. När det gäller trombektomipatienter är de extremt sjuka. Och små detaljer i vår sövning där blodtrycket står i centrum kan påverka outcome 90 dagar senare. Det är därför jag vill förmedla den här föreläsningen till er. Jag börjar med lite grundläggande fakta. Tyvärr är det så att vi har ingen stor vetenskap hur blodtrycket ska ligga. Därför är det bra att ha fakta i bakgrunden som man kan stötta sig på. Det här är fyra olika cerebrala skador. De har olika uppkomstmekanismer, men till viss del samma patofysiologi i huvudet. Finns det ett blodtryck per diagnos? Ja, svaret kanske snarare är ett blodtryck per patient. Det som skiljer stroke ut härifrån det är att här jobbar vi fortfarande mot en primär skada medan vi funderar över blodtrycksnivån. I de andra fallen är det mest sekundära skador vi arbetar mot. Så tiden tickar. Vårt uppgift som anestesiologer är att bevara penumbran. Ni ser det röda området på bilden. Det är infarktens kärna. Där är det så dåligt blodflöde att reversibel cellskada sker inom några minuter. Och hur skickliga interventionister vi än har och hur skickliga vi än är på bara blodtrycket så kan vi inte rädda denna del av infarkten. Det gula området är penumbra. Där är det lite bättre blodflöde. Cellerna fungerar dock ej och kan inte förmedla impulser. Det vill säga de ger samtidigt symptomen som stroken har. Men om blodflödet återställs i tid så kan den här delen gå tillbaka igen och kan fungera som vanligt. Penumbran är såklart i och med att den ligger så på gränsen till irreversibel skada oerhört känslig för små variationer i perfusion såsom ett fall i blodtryck. Penumbran är också tidsberoende. Inom 3 timmar har 90% av våra strokepatienter penumbra. Inom 18 timmar ungefär 30%. För att hålla lite varma här, någon som vet vad det här är? Jag ger lite mer ledtråd. Nu vet ni. Det här är cerebral autoregulation. Skulle det se ut så här på våra trombektomipatienter, det vill säga ett konstant blodflöde mellan 50-150 mAp, ja då hade den här föreläsningen inte varit särskilt spännande. Tyvärr är så inte fallet. Vid en ischemi i hjärnan så påverkas autoregulationen så att felmarginalerna minskar. Ni ser att till vänster bild lurar en penumbra ischemi och till höger upp blödning, vas i entedem och försämrad blod-hjärnbarriär. Den här försämringen kommer i studiemässigt inom 6 timmar efter ischemitillfället. Och det är då vi har patienten på trombektomibordet. Storkärlssjuka försämrar framförallt den sidan som är drabbad. Vid småkärlssjuka är det en globalt försämrad autoregulation. Var finns då vår patient? Ja, det är det vi inte riktigt vet. Som inte det vore nog så har vi en blod-hjärnbarriärdysfunktion. Efter 4 timmars ischemi så blir tight junction sämre, transportproteinerna fungerar sämre. Det blir inflammation och basalmembranet tar stryk. Det är lätt att tänka sig att om man har en sämre blod-hjärnbarriär så minskar barriären mellan blod och hjärna och vi har en ökad risk för hemorragisk transformation. I prekliniska studier vet man att blod-hjärnbarriären försämras vid ett högt perfusionstryck, såsom vid hypertoni. Så, då har vi en sämre blod-hjärnbarriär och vi har en dålig autoregulation. Om vi glider för lågt i blodtryck, vi har ju små marginaler som jag nämnt tidigare, då har vi något som kallas piala kollateraler. Och på den här bilden ser ni en medieokklusion här. Och ju längre till höger vi går så ser ni att det blir en retrograd fyllnad som till sist längst ut här når ända fram till proppen som sitter här. Den här kollateralcirkulationen är oerhört viktig för hur man klarar en stroke. Och patienter med bra kollateralcirkulation klarar medieokklusionen bättre. De har lägre initiala strokesymptom och lägre slutgiltiga infarktvolymer. Man vet också att
Ju sämre kolateral, desto sämre effekt har man av trombektomin. Det vill säga, de patienterna har antagligen mindre penumbra från början att rädda och en större infarktkärna. Som vanligt är det dumt om man röker, har diabetes, hypertoni och manligt kön. Det är associerat med sämre kolateralutveckling. Kan vi anestesiologer påverka kolateralcirkulationen? Teoretiskt kan man tänka sig att plasmaexpanders, vasodilatation, inducerad hypertension kan få kollateralerna fungera bättre. Pilotstudier och case reports finns, men inget vetenskapligt stöd. Däremot är det lättare att tänka sig att man kan försämra kollateralflödet genom att få ett för lågt blodtryck. Det här är en studie från 2019 där man undersökte prediktorer för dåliga kollateraler peroperativt. Man såg att ett MAP under 70 peroperativt predisponerade för dåliga kollateraler. Även en initial stor infarktvolym associerad med dåliga kollateraler. Man noterade även att mängden fenylefrin som gavs peroperativt var associerad med slutgiltig stor infarktvolym. Författarna diskuterar om det kan vara så att ett MAP-fall vid induktionen under 70 gör att kollateralet stängs. Och sedan, även om vi försöker få upp blodtrycket med fenylefrin, så förblir kollateralerna stängda och infarktvolymen blir större. Det här är en studie som inte fokuserar framförallt på kliniska outcome-parametrar utan kollateraler och radiologisk bild. Så att den är inte helt applicerbar, men det säger ändå något om att kollateralerna kan stängas och vi bör värna om blodtrycket. Hur är det om vi kommer lite för högt upp i blodtryck? Ja, det här är en studie också från 2019, retrospektiv. Man värderade 1200 patienter, 10 strokecentra i USA. Och såg vad blodtryck, vilka komplikationer högt blodtryck var associerat med. Som ni ser är det en linjär uppgång i symptomatisk blödning och hemikraktomi med stigande blodtryck. Hemikraniktomi här är ett surrogatmått för ödem. Så det tycks som att högt blodtryck predisponerar för blödning och ödem. Vad ska vi då hålla för blodtryck under trombektomin? Ja, tyvärr har jag lite dåliga besked. Det finns ingen hård vetenskap, inga randomiserade studier som har jämfört olika blodtrycksnivåer peroperativt med varandra. Det vi har är istället en rad observationsstudier. Observationsstudier där man sett att en blodtrycksparameter är en oberoende prediktor för dåligt 90-dagars outcome. Problemet med det här är att vi inte vet om det hade hjälpt om vi påverkat blodtrycket. Det kan ju vara så att våra vasopressorer endast höjer blodtrycket i radialis eller karotis men inte kommer åt cirkulationen i penumbra. Jag kommer dra ett handfull av de här studierna och sen få en sammanfattning längre fram. Jag börjar med en studie som vi gjorde här i Göteborg 2015. Det var patienter som fick generell anestesi mellan 2007 och 2012. Där hade vi inget strikt blodtrycksprotokoll. Det vill säga att vi hade ingen bra rutin för hur vi sköter blodtrycket peroperativt. Man såg här att ett blodtrycksfall från ankomst MAP med över 40% var relaterat till ett sämre neurologiskt outcome 3 månader senare. Ni ser här på den här grafen att de som har trillat i baseline, över 40%, där finns det ingen som ligger på MRS0. MRS0 innebär symptomfrihet. Och MRS1 och MRS2 innebär good outcome. Och ni ser tydligt att om man klarar sig från 40% fall i baseline har man en högre andel patienter som klarar sig själva utan hjälp hemma. Jag går vidare med studier från USA från 2019. Det här var det 390 patienter också, retrospektiv. Det här är blandat material, både patienter som fått generell anestesi och sedation. Inte heller här hade man en bra blodtrycksprotokoll. Man följde amerikanska guidelines som innebär att man ska ligga under 185 i tryck samt undvika hypovolemi. De patienterna som tappade över 10 mm Hg från ankomstmapp hade en 22% ökat sannolikhet för dåligt outcome. Här är en illustrerande bild. Ni ser att ju högre upp man kommer på y-axeln desto mera har man sjunkit i ankomstmapp till lägsta MAP-operativt. Och ju längre man kommer i bild till höger så har man högre MRS-score. MRS-6 är lika med död, MRS-0 är lika med symptomfrihet. Och trenden är tydlig, ju mera blodtrycksfall peroperativt desto sämre outcome.
Jag går vidare med en studie från 2017 i USA, också retrospektiv. Det här rör bara sedationspatienter. Då kan man tänka sig att om man sederar en patient kanske inte blodtillfallet blir lika stort eller att det inte syns i outcome. Men jag gjorde det här. Patienter som föll över 10% i MAP hade ett högre odds ratio mot sämre outcome. Om man hade en tröskelvärde på 100 i MAP och för varje 10 mm HG man sjönk under det hade man en 28% ökad odds för att hamna på MRS 3-6, det vill säga dåligt outcome. Jag har också en figur från den här studien. NIS-score innebär ett mått på initiala stroke-symptom. Här är NIS under 15, här är NIS över 20. NIS över 20 innebär en stor stroke, här är en mindre stroke och mitt mellanstroke. Och på y-axeln är rate of good outcome. Som ni ser verkar det vara farligare att sjunka i blodtryck om man har en större stroke. Det vill säga att skillnaden här och här är större på stora strokar jämfört med små strokar. Så take home är att ju större stroke desto farligare verkar det vara med ett blodtrycksfall. Hur ska vi då koka upp det här? Ja, som sagt, ingen vetenskap finns huruvida det hjälper att öka blodtrycket eller hålla blodtrycket på en viss nivå. Men vi ser en klar association mellan blodtrycksfall och dåligt outcome. Och ett dåligt outcome innebär ett svårt lidande för patienten. Ett fall på MRS-skalan kan vara skillnaden mot att klara sig själv eller behöva hjälp. Studierna indikerar att ett blodtrycksfall under 70-100 i MAP innebär sämre outcome. Och ett fall från baseline innebär sämre outcome. Med andra ord känns det rimligt att ha en tröskelvärde någonstans mellan 70-100 och behålla MAP så snävt som möjligt från ankomstmapp. Vilket värde vi här väljer? Ja, det säger inte vetenskapen hur vi ska göra. Väljer du ett 100 i MAP, då kommer du behöva höja patienterna som kommer in. Eller en tredjedel av patienterna kommer du behöva höja. De brukar komma in runt 100-110 i MAP. Men en tredjedel ligger under där. Jag skriver också att man ska hålla strikt protokoll för blodtrycket. Och det gör jag för att jag visar här två studier från 2018 som är post hoc-analyser av randomiserade studier där man värderar anestesi vid sedation. I de här två studierna hade man ingen association mellan blodtrycksfall och neurologisk sämre outcome. Take home här är att de har använt ett strikt protokoll för att sköta blodtrycket. I och med att det var en studie var de väldigt noggranna. Och då tycks blodtrycksparametern inte falla ut. Ett strikt protokoll, ja, det innebär inte bara en blodtrycksgräns. Utan det innebär att alla som har den patienten vet om att blodtrycket är viktigt. Anestesisköterskor, narkosläkare, man har rutin för vasopressorer. Man har rutin för att serva patienten så att den undviker induktionen. Fallet blodtryck under induktion. Man vet också att om vi nu försöker hålla det här mappet inom 10%. Så ju bättre vi är på det, desto mindre blodtrycksvariationer vi får, desto bättre tycks det gå för patienten. En blodtrycksvariation med en dålig blod-hjärnbarriär och autoreglation innebär ökad risk för sämre outcome. Vad säger då konkreta riktlinjer om det här? Det här är guidelines från American Heart Association och American Stroke Association 2018. Ja, de medger att det här finns inga starka evidens, det är observationsstudier. De är inte lika snäva i sina blodtrycksgränser. De säger att vi ska undvika hypovolemi och hypotension. De fokuserar på övre tryckgränser och detta är sedan gammalt. Man ska ligga under 180 genom 105 och det är extrapolerat från trombolys vid hjärtinfarkt som i sin tur fördes över till trombolys vid stroke och i trombektomistudierna får patienter trombolys i stor utsträckning, varför de här gränserna har hängt kvar. Ni ser också att de vill att vi ska gå ett snäpp under vid lyckad rekanalisering. Ja, vi fortsätter vår resa angående blodtryck under cerebral trombektomi. Vad händer när proppen är ute? Jo, för det första vill jag säga att det som händer då är att vi har en helt ny situation inne i huvudet. 80% av våra patienter rekanaliseras. 20% får vi inte ut proppen. Vid rekanaliseringen ska du som anestesiolog vara på sal. Du måste veta när det händer och vad som händer. Jag har här en bild på något som kallas för reperfusionsskada. Vi vet att vid ischemi får vi en skada på blod-hjärnbarriären.
Reperfusion är ju essentiellt för att förbättra outcomet hos patienter. Men reperfusionen i sig kan åstadkomma negativa konsekvenser. Reperfusionsskada är en biokemisk kaskad som förvärrar hjärnskadan och motverkar reperfusionens positiva effekt. När kärlet öppnas blir det en dramatiskt ökat blodflöde. Mycket för att vi har en sämre autoreaktion, men också för att det frisläpps vasodilatatorer som då ger en sorts dubbelbestraffning på blod-hjärnbarriären. Med inflammation och fria syreradikaler får vi en reperfusionsskada som predisponerar för cerebralt edem och hemorragisk transformation. Och sen tidigare vet vi att högt blodtryck associerat både med hemorragisk transformation och cerebralt edem. Här är en graf på icke-rekanaliserade patienter. På y-axeln har vi 3 månaders MRS-outcome, det vill säga ju högre upp desto sämre går det för patienten. På x-axeln har vi blodtryck systoliskt. Ju längre vi kommer till höger desto högre blodtryck. Och som ni ser här är grafen J-formad. Det vill säga det är inte bra att ligga för lågt i tryck och inte bra att ligga för högt i tryck. Man kan ju lätt tänka här att när vi är inkomplett rekanalisering behövs ett perfusionstryck för att hålla uppe penumbra och inte få ischemi där. Om vi då istället tittar på patienter som har blivit lyckat rekanaliserade. Ja, då har vi en i princip linjär association med dåligt outcome och högt blodtryck. De här graferna är från en portugisisk retrospektiv studie, 700 patienter. Man har värderat att kärlet är öppet via transkraniell doppler. Vad ska vi göra med den här informationen? Ja, för det första så kan vi gå tillbaka till guidelines från USA som vi även applicerar här i Sverige. Patienter som har fått trombolys eller ryckad rekanalisering ska ligga under 180 genom 105 första 24 timmarna. Och det kan man tänka sig passa bra på trombolyspatienter där vi inte säkert har öppnat kärlet. Frågan är om vi ska ligga på samma nivå på våra trombektomipatienter där vi vet att kärlet är öppet. Ja, vi har inga randomiserade studier, ingen vetenskap kring det här. Men mitt tips är att vi som anestesiologer ska veta när kärlet öppnas och när det öppnas ska vi så snart som möjligt väcka patienten, låta narkosgasen försvinna så att han själv kan ta hand om sitt eget blodtryck. Och var gärna där på noradrenalinknappen och sänk blodtrycket mot det som vi tror att patienten har i vanliga fall. Och då kan vi då undvika iatrogen hyperperfusion med sekundär reperfusionsskada. Vi vill ju inte ge patienten ett onödigt högt blodtryck. Okej, sammanfattningsvis. Vid cerebrala trombektomipatienter har vi extremt sjuka patienter där vår hantering peroperativt kan avgöra om de kan klara sig själv eller inte 90 dagar senare. Blodtrycket är en viktig parameter. Vi har inga klara data på hur vi ska ta hand om patienterna, men att behålla dem på samma blodtryck där de kom och att efteråt hantera blodtrycket så att de slipper reperfusionsskador är essentiellt. Och din insats som anestesiolog kan här vara avgörande om patienten kan leva ett liv utan hjälp eller med hjälp. Lycka till!